Känner du här och jag är tillbaka här på YouTube. Och sen har ni en liten GTA-video. Och ja, denna gången är det en ny vecka och en ny måndag. Och det är shitty skola igen. Men inte när jag spelar in det här då, för att nu är det fortfarande söndag. Men ändå, det är synd att det är skola. Lovet är över. Back to normal. Men i alla fall, vi kör GTA här. Ja, sista GTA-gamet på lovet. Ah, ja. Så i alla fall, jag dog här borta för ett tag sedan. Jag ska gå hem till en bil. Den står där borta. Så let's just go and take it. Så yes. Ja, just det. Den blev impounded för jag var efterlyst. Det var det när jag skulle spela in. Så behövde jag sätta på programmen och sådär. Så jag dog. Heh. Och så var jag efterlyst av någon anledning. Jag vet inte hur jag blev efterlyst, men jag var efterlyst i alla fall. Så yes, det var ju lite synd. Men då får jag bara åka och hämta den. Men idag så har det faktiskt varit upgrades på FIFA. Tror jag. Jag är inte säker, men de är i spelet i alla fall. Ja, det är upgrades på FIFA. Det är upgrades på FIFA idag, helt enkelt. För det som eller för det som kör FIFA. Så jag köpte, idag köpte jag faktiskt Inform Lelana. Eller Lana, eller vad man ska säga. för att jag tänkte göra ett BPL Liverpool liksom det, alltså så mycket Liverpool jag kunde, så jag köpte Lallana då. Så blev han upgraded och Informs blir också, alltså om man har en Inform så blir den upgraded, så man behöver inte köpa det nya kortet. Så ja, jag känner ju lite perra kan man säga, eller perra eller vad det heter, men ja, så den kommer gå upp skitmycket pris, så det är nice. Men problemet är att jag vill ha Lallana i mitt lag, så jag kan inte sälja honom, vilket är jävligt, jävligt jobbigt. Så ja, han gjorde ett jättesnyggt mål. Först den spelade in det, så jag kan sätta fram det nu. Han gjorde ett skitsnyggt mål för mig när jag körde FIFA idag. Och det var ett, ja, ja, det var ju jättedålig match annars, men det var nice av honom i alla fall. Men skit i. Nu pratar vi jävligt mycket om FIFA där, men nu har vi tillbaka min bil. Nu ska jag åka och repara den. Där är det. Så yes. Yes, alltså jag var inne. Det är bara riktigt nice att det är så jävla tur. Jag brukar alltid ha otur med såna saker, men nu är otur, eller nu har turen vänt. Och nu kommer jag få massa pengar. Jag hoppas jag kommer det, för att det är massa som säger det att vad heter det, man kommer kunna sälja Inform sen för skit mycket. Så rätta mig i kommentaren om jag har fel, helt enkelt. Så kan ni, om ni har någon Inform som, eller om ni tjänar någonting på de här uppgraderingen, så kan ni kommentera det. Det skulle vara nice att veta liksom. Ja, jag repair den. Let's go. Jag vet inte vad jag ska göra egentligen, jag har ingenting, inget direkt att göra, men det är en subscriber här tror jag. Nej, oh nej, oh nej, det var ingen subscriber, hej då. Hej då. Bye guys. Bye guys. That drift though. Kolla nu, det här säger, kolla nu, Epic Music, boom. Och nu så gör man så här och så bara åker man rakt in hit och sen så vänder man. Okej, inte så där. Jo, så där och sen så vänder man. Och så driftar man igenom här, åker här och så bara ium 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 och sen nu. Ja, just det, jag ska om se. Ja. Va? Så och så studsar bilen lite där och sen så ligger man här och så sen så börjar han skjuta på en. Men det gör ingenting, för att då kommer min subscriber och räddar mig. Det är det. Nej, okej, det gjorde han inte alls. Well, nej, men i alla fall, jag hade tänkt och kört race nu. Så yes. Boom. Så det blev lite tekniska problem. Jag vad heter det? Jag tänkte starta racet, men det står bara launching session.
Och så satt istället på, vilket var helt jobbigt. Så att jag tänkte starta racet igen, men denna gången kör själv, så att det inte skulle hända igen. Men ja, jag vet inte om det här var jag valde rätt nu. För man kunde välja antingen utility eller motorcykel. Så jag vet inte om jag har gjort ett jävligt jävligt stort misstag nu, eller om det här är meningen. Fuck om det här inte är meningen. Holy fuck. Traktor parkour. Oh yes. Och det här var typ roligt. Det går snabbt med så här traktor typ. Jag vet inte hur, men det är bara nice. Okej, okay, det är meningen. Det går i alla fall att klara banan, hoppas jag. Okej, okej. Det är gjort för att köra med sån. Ena hjulet var ju typ utanför där. Yes. The parkour is inte parkour direkt, men ja, jag vet inte vad man ska säga. Men typ parkour. Carcore. Aj. Okej. Det här var typ en rätt så lätt bana, men dö inte. Så dö inte, och så gör du ändå liksom drygt bara. Vi har lite volt här. Lite massa volter. Och nej, vi måste landa på hjulen. På hjulen så här. Så vi försöker köra så här och så ska vi landa. Boom. Amen lawit koko. Oh. Jag får inte spränga någon bil så att jag sprängs nu. Holy shit, jag är efterlyst. Jag kommer ju dö om jag blir efterlyst. De kommer ta mig hulet som helst. Åh nej. Jag kommer ta ett år. Jo, det gör Doris. Yes. Yes. Fuck yes. It's a GTA race. So, se nu vad jag kan göra. Jag kan ta den här bilen och bara vara cool. Och sen gör så här. Och så kan jag köra när det inte är så här backe ner. Så kan jag köra med den här bilen. Sen kan jag bara byta till traktorn sen. So that's pretty nice. That's pretty nice. Let me just shoot this guy. I got someone. I think. Jag vet inte varför jag började prata engelska nu. Så yes, nu kommer vi in i mål. Och jag menar, om man... Oj, nu drog jag ett helst. Det gör nog. Men vem är bäst? Jag eller jag? Nej, men i alla fall, så sorry om det blev en lite kort video idag. Men det blev väldigt mycket problem och klockan börjar bli lite mycket. Så att... ja, helt enkelt. Men jag hoppas ändå att ni tyckte om videon. Och om ni gjorde det, så glöm inte att lämna en like, kommentera och subscribe helt enkelt. Så ni får det jävligt, jävligt gött. Och hej då.